Kompetensutvecklingen kommer ske där de här tjänsterna utvecklas. Så ser vi till att det sker här, då har vi basen för alla möjliga bolag som finns runt omkring här. Alla arbetsmarknader kommer få en stor påverkan av det här. Det är inte så att alla jobben kommer försvinna och ersättas med AI, men alla jobben kommer förändras. Och den här omställningen som det innebär i olika arbetsuppgifter som man kommer att sluta göra och sen andra arbetsuppgifter som vi kommer börja göra. Den kommer kräva att vi faktiskt omskolar oss och det kommer kostnader med det. Och vi kan nog inte förvänta oss att Elon Musk ska börja betala a-kassa. Så att någonstans behöver vi nog, om vi nu får ett scenario där vi bara blir konsumenter till amerikansk teknik som dessutom installerar sina servrar hos oss i Sverige, använder vår energi som kommer bli dyrare, så har vi bara förlorare i samma ekonomi. Kära lyssnare, varmt välkomna till en AI till kaffet. Jag heter Marcus Weiland och med mig har jag Christian Langgren. Välkommen! Tack så mycket! Superkul att ha dig här. Det har ju varit några turer innan vi lyckades boka det här. Jag vet inte, vi började nog prata om det för ett år sedan. Så. Ja, minst tror jag. Ja, säkert mer. Ja. Men jättekul att ha dig här nu. Vi ska ju prata mycket suveränitet. Jag tänkte innan vi dyker in mer på suverän tillgång till AI-modeller, så om vi börjar med att prata lite om molnet. Och molntjänster överhuvudtaget. Europa har ju varit och är väldigt beroende av amerikanska molntjänster. Vad finns det för alternativ egentligen? Om man inte vill vara beroende av amerikanska molntjänster. Jag vet inte, Sverige och Europa har väl blivit ett sorts medberoende till techbolagen i USA. Och det har väl gjort att det finns inte så mycket alternativ. Vi har tyckt att det finns en väldigt stark drivkraft att göra den här överföringen. Och med rätta skulle jag säga, för det var väl väldigt många som på 90-talet och 2000-talet investerade mycket i egna servrar, stod i källaren och hade massa kompetens och strul med att hantera det och säkerheten kring det. Så att när man väl tog steget och hoppade in i molntekniken så gjorde man också teknikskifte hos många bolag som jag tror var nödvändigt. Och jag har själv suttit som IT-chef och gjort den där förflyttningen att nu är serverrummet äntligen tomt. Ja, vilken milstolpe. Ja, eller hur? Det är sjukt jobbigt att känna då att nu ska man börja fylla det där serverrummet igen då. Och det är väl inte riktigt det som är svaret kanske. Nej, men jag tänker på dels så finns nu har ju Azure och AWS och Google, alla de här har ju en svensk region. Om man börjar i den ändan, säger, vad är problemen med den typen av lösning? Om man säger så här, men vad är era data? Ni har Google Cloud, men det beror på vad man är ute efter egentligen för typ av vad är man egentligen intresserad av? Är det för att man ska vara säker på att om fiberkablarna till Europa klipps av eller Östersjön och sånt där, då är det bra. Då är det bra att servrarna står här. Sen kan man ju fundera på, då funkar de där serverna om de inte har tillgång till sin amerikanska region? Eller kommer de också gå ner om dem? Så, man vet inte riktigt. Men det är ju bra att själva hårdvaran finns i Sverige. Och så nära som möjligt. För det är också tekniskt att det blir lägre pingtider och sånt där. Så det finns så många bra anledningar till det. Men vi har Cloud Act. Ja, precis. Men det tänker jag vi kanske borde prata om, för det tror jag inte det är så många som känner till. Nej, precis. Kan inte du berätta lite, vad är Cloud Act för något? Alltså Cloud Act är ju en amerikansk lagstiftning där underrättelsetjänster eller regeringen och myndigheter i USA kan begära ut information om de bedömer att här finns det information som man har intresse av. Och det berörs då ett antal bolag, bland annat de stora techbolagen berörs av den lagen då, och det gör att har man data hos en kommun som ligger i SharePoint i en amerikansk moln, oavsett om det ligger i Sverige eller i Europa eller i USA, så omfattas då det techbolaget som man använder sig av Cloud Act, och då kan de få förfrågningar att nu ska vi lämna ut den här informationen. Ja. Och det här är inte helt hypotetiskt heller, utan det sker ju regelbundet, eller hur? Att man men framförallt så vet vi inte, för de här förfrågningarna behöver inte vara öppna. Det gör att de kan ske utan att egentligen att man får reda på det. Som kund så kan din data ha skickats iväg hur många gånger som helst utan att du får reda på det.
Nu är inte jag expert på Cloud Act, ska jag säga, så att det kan vara så att och det finns ju fler lagstiftningar också som är liknande. Jag kommer inte ihåg vad de heter nu. Men... Ja, men precis. Men det är väl det viktiga i det här, egentligen om man går till grunden i det, så är det att det finns i den amerikanska konstitutionen rätt för den amerikanska presidenten att utföra olika typer av exekutiva ordrar som inte behöver vara officiella. Så det vill säga, det kan finnas massvis med exekutiva ordrar som omfattar och kan då handla om rikets säkerhet för amerikanskt perspektiv. Och det finns egentligen inget sätt för Europas lagstiftning att overrida den lagstiftning som är skriven i konstitutionen. Och där har man i grunden ett problem som inte går att lösa annat än att den amerikanska konstitutionen ändras och att den då skulle skrivas in att om det berör europeisk data, då måste man berätta det för någon. Så den här osäkerheten gör att det är väldigt svårt att veta egentligen i förväg om det är information som kommer vara på avväg eller inte. Och för vissa typer av aktörer så gör det att det går inte helt enkelt. Man kan inte använda den typen av Nej, det är inte bara för vissa aktörer ska jag säga, utan det här har ju med dataskyddet i Europa att göra. Vi har ju lagstiftning som säger att vi måste ta dataskydd på allvar i Europa och det innebär att vi får inte lämna ut informationen om personer eller känslig information eller bara personuppgifter till andra länder om det inte är så att man har ett adekvat skydd hos det landet. Så att vi kan lämna ifrån det till Schweiz till exempel, för de har ett adekvat skydd. Där vet vi från deras lagstiftning att vi kan lita på att Schweiz kommer inte använda den här informationen, träna modeller på det eller använda det för underrättelser och sånt. Utan de kan ge ett skydd för att deras konstitution medger att vi kan skicka information dit. Men just på grund av de här lagstiftningarna som finns i USA så kan vi inte räkna med det. Och det är det den här Schrems, Martin Schrems som har då tvingat fram en lagstiftning, eller tvingat fram ett domslut egentligen i 2 omgångar, och det kommer väl bli 3:e snart då. Men där man har satt det här på sin spets och kunna fråga då, om det väl kommer till det här, kan den amerikanska regeringen begära ut den här informationen? Och varje gång det har gjort den här typen, har det varit Privacy Shield och andra överenskommelser mellan USA och Europa som man kan konstatera att de håller inte rättsligt. Det är inte tillräckligt skydd, nej. Och nu den senaste överenskommelsen, den gjordes ju med den förra amerikanska regeringen. Så det var ju ett handslag mellan Ursula von der Leyen och Biden. Ja. Och inte sen helt efter det så har väl en del av den översynskommittén som ska överse att den här lagen efterlevs då slutat. Så att det finns inte så många som egentligen överser den här lagen längre. Så att man kan nog räkna med att den inte gäller längre. Och det borde då innebära att de flesta organisationer i Europa lagligen inte får lagra data i amerikanska tjänster oavsett om de står i Sverige, i Europa eller i USA. För då, det är jurisdiktionen som det här handlar om, inte var den fysiskt lagras någonstans. Det finns ju också det som brukar kallas för Sovereign Cloud. Alltså med Microsoft och någonting som heter Microsoft Sovereign Private Cloud som kan vara air-gapped på något sätt. Alltså du kör Microsofts grejer på servrar som du själv på något sätt har kontroll över, men som inte då ska vara uppkopplade med Microsoft på något sätt, och de ska inte kunna se vad det är du gör och sådär. Vad tror du om det? Är det tillräckligt säkert? Nej, det är det ju inte. Eftersom, man kan säga så här att om du ser utifrån lagstiftningens perspektiv så räcker det med att antingen du har teknisk möjlighet att få tillgång till information. Alltså de kan läsa informationen på något sätt, tekniskt sätt, eller administrativt. Att de har möjlighet till påtryckningar på sina leverantörer eller någonting annat. Så. Och det här tror jag inte man har utrett juridiskt sett än. Om det kan anses vara säkert om man krypterar sin egen information, lägger det i en server som står i Peking eller i Moskva, och man då kan anse att man inte har lämnat ut informationen till Moskva eftersom den är krypterad, eller då till ett amerikanskt moln. Så länge du själv är säker på att du har krypterat det på ett säkert sätt och du själv sitter på nyckeln, är det då säkert eller inte? Men i de allra flesta fallen i de här sammanhangen så är det ju sällan så att du sitter på nyckeln, utan du ber ju Microsoft sätta upp en nyckel som ligger lagrad i Microsoft eller i... Förmodligen. Men det finns väldigt många försök att liksom marknadsföra det här som Sovereign och sådär. Men det finns ju en väldigt bra checklista faktiskt från Europa som heter Eurostack, som man kan kolla och göra en self-assessment för hur suverän lösningen är. Och det är allt från ägarskapet och jurisdiktionfrågor, men också frågor, påtryckningar och sånt. Ja, exakt.
Men också vilka programvaror använder du av? Är de instängda eller inte? Har du öppna programvaror som du själv kontrollerar eller kan det finnas påtryck? Alltså det kan ju finnas många sätt. Du har egen server, den står i din källare. Du har allting liksom hos dig själv. Men sen använder du en mjukvara som kräver att du har en licens som någon kan stänga av. Då helt plötsligt så står du ändå där i ett beroende. Så det finns ju många lager av det här. Så data riskerar kanske inte processas någon annanstans. Nej. Men det finns ändå ett beroende. Ja, precis. Jag tänkte på, sen finns det ju bolag som typ Bahnhof eller Evrock eller alltså svenska företag som har svenska serverhallar som står i berget kanske, eller någonstans i berg som ett alternativ då. Det jag funderar över, det är ju liksom tillgång och efterfrågan här. Är det så nu att liksom efterfrågan på till exempel Bahnhofs tjänster har skjutit i höjden och att det finns inte tillräckligt mycket datacenter och att vi håller på liksom kliver ur det amerikanska molnet? Eller är situationen fortfarande sån att de allra flesta ändå känner att så här, ja, men alla andra gör det så vi gör det också? Ja, jag tror att det finns en fördröjningseffekt lite grann. Att från att man har beslutat att saker och ting ska ändra sig till att det faktiskt blir så är nog lite längre än vad de flesta tror. Jag tror men det finns definitivt en ambition från väldigt många och vi får ju väldigt många av de förfrågningarna på berget. Att om ni har servrar som står i Sverige kan vi lägga inte bara vår AI-applikation eller våra LLM:er och köra modeller hos er, kan vi också lägga vår applikation hos er? För att det som händer rätt ofta, det är ju att de kommer till slutsatsen att vi kan inte skicka den här känsliga datan och bearbeta den i amerikanska moln till exempel. Den slutsatsen drar man ganska snabbt. Men när man väl har dragit den slutsatsen så blir det sen, men om applikationen i sig ligger i Azure och databasen ligger där, då har vi ändå tagit den känsliga informationen och den känsliga slutsatsen och lagt den i en databas som är utanför Sverige ändå. Så att nu börjar ju folk börja landa i tankar, men det kanske det måste hänga ihop lite grann. Vi måste kanske ha en strategi för hur det här ska hänga ihop då. Men sen ska jag vilja säga så här att det är många som tänker att nu ska vi liksom överge amerikanska moln, nu ska vi inte använda oss av amerikanska tjänster alls och så. Jag tror att det är en överdrift. Jag tror att många behöver tänka igenom hela sin strategi. För att jag tror att har man en mix av amerikanska och europeiska och svenska leverantörer som tillsammans gör att det blir en helhet, då har man ju en mycket bättre resiliens i sin lösning. Och man kan ha fallbacks till den ena och man använder och kopplar ihop de här på ett bra sätt. Och det kan också göra att man tvingas fram till också en informationsklassificering, vilket jag tror är den viktigaste säkerhetsfrågan egentligen för oss att jobba med. För att hittills, tidigare som har lagt så här, nu ska vi flytta allt från källaren till molnet och sen så ska vi nu flytta allt från molnet till berget. Och det blir som en sorts pendelrörelse där man aldrig egentligen drar några slutsatser. Men om man tänker så här, vad är den känsliga informationen och var ska den ligga och hur kan vi bearbeta den? Och vad är den öppna och publika informationen och hur kan vi hantera den? För att ju fler aktörer du har att välja på och jobba med den här informationen, desto säkrare kommer ju tjänsten bli egentligen ur ett driftsäkerhetsperspektiv och med också kostnadsmässigt perspektiv. Om du kan välja mellan 30 olika leverantörer och bearbeta din information, då kan du ju liksom positionera dem eller exakt, det är ju bra att det finns en konkurrens och så vidare för att hålla ner priser och det ena med det andra. Men jag tänkte bara innan vi springer vidare på det, kanske vi ska faktiskt förklara vad berget är. Vad är det ni gör för någonting? Nej, men vi gör ett alternativ till amerikanska moln egentligen och amerikanska AI-tjänster. Så vi har svensk startup. Vi är en helt svensk startup, vi äger våra egna servrar och vi erbjuder då öppna AI-modeller i vår egen infrastruktur som står där i Stockholm. Och det är 100% OpenAI-kompatibelt. Så att har man en tjänst idag som är kopplad till OpenAI eller Anthropic, då kan man växla bara URL och API-nyckel till oss och sen kan man köra vidare som vanligt. Yes. Så det är väldigt enkelt. Och det är ju inte, så att det här är ju inte egentligen en fullödig molntjänst, utan det här är ju fokus på AI-modellen. Men sen har ni lagt till då den här funktionaliteten att man kanske kan köra en applikation liksom, men precis. Och det är till sin AI-modell. Vi har ju den i beta-versionen, så vi har ett Kubernetes-kluster som man kan sätta upp som körs då bredvid AI-modellerna. Och det är ju väldigt bra, för då har man all information lagrad på samma ställe tryckt i berget då. Och
Den har vi i betaversion just nu, så vi har börjat smyga ut den så vissa kunder som får tillgång till den. Men vi kommer lansera den ganska snart också. Ligger de här serverhallarna verkligen i berg eller står de i en valbyggnad eller hur ser det ut? Alltså vi leker ju med ord här nu lite grann med det finns ju inget moln heller. Nej, så serverna står ju inte i ett moln heller. Men däremot så är det viktigt att det skillnaden som vi vill göra med berg och berget som begrepp egentligen, det är att förklara hur kanske oansvarigt det är att tänka att det här är någon annans ansvar och säga att det här är någonting som vi faktiskt har koll på. Men sen har vi faktiskt planer nu i höst att ha vår första serverhall i ett riktigt berg. Nere i graniten. Liksom. Ja, precis. Så det är vårt mål, att det ska få stå i ett liksom, det känns ju branding-synvinkel i alla fall viktigt. Det känns jätteviktigt, absolut. Ja, det måste stå där i en grotta. Liksom. Annars är det inte nej, men det är säkra lokaler de står i. Är vi på väg att bli liksom lika inbyggda nu i amerikanska AI-tjänster eller lika medberoende som vi är i molntjänster? Amerikanska molntjänster. Ja, vad är skillnaden? Nej, men jag tänker att i ena fallet så kanske du lägger dina data i någon databas någonstans i molnet och du kör dina applikationer i molnet. I det här fallet så har du kanske dina AI eller dina liksom API-anrop då mot AI-modellerna. Och idag gissar jag att de flesta kör ju någon amerikansk modell. Så att vi är väl redan där då, kan man säga. Ja, men det ska jag säga. Det är väl, vi är väldigt små än så länge, så vi är väl inte, men av den marknaden som finns i Sverige så är väl vi en av de, om vi inte är den enda, så är vi i alla fall den första tjänsten som man kan klara sig då helt utan amerikanska moln helt och hållet då. Men för frågan, vi är väldigt beroende av amerikansk molnteknik och amerikanska techbolag just nu. Och det är ett stort problem. Men det kanske är lite lättare att migrera sina AI-tjänster än det är att migrera det ska jag säga. Om man har lagt alla sina mejl och alla sina tjänster och Office 365 och hela rubbet. Liksom. Det är ganska jobbigt att migrera. Ja, verkligen. Och det tror jag, det kanske är också det sättet som jag tror de flesta tittar på just nu. Att man kanske låter det som man har i de amerikanska tjänsterna ligga kvar i molnet. Men att de nya applikationerna man bygger med AI-applikationer, om databaserna, vektordatabaserna och liksom tjänsterna runt omkring det som man bygger och applikationerna, det vill man säkerställa att det sker nu på ett säkert ställe i Sverige. Men man ska också komma ihåg att AI gör ju att för 10 år sedan kanske inte var någon som brydde sig så mycket om loggfiler från min loggdatabas och sånt där skickades till, vem ska titta på det? Nu går det. Men nu man inser hur snabbt det går att analysera enormt mycket data och använda sig av agenter för att hitta fram de här guldkornen. Då inser man också att känsligheten på all den informationen är mycket större. Så att, och med säkerhetsproblemen som finns på grund av att om motståndarna använder sig av den här automatiserade intelligensen på ett sätt, så blir, tror jag, de här säkerhetsfrågorna otroligt mycket viktigare också. Så att man har nog inte varit så, eller i efterhand kan man säga att man varit naiva när vi satt oss i hela det här beroendet till amerikanska tjänster. Men på något sätt så kan man också förstå varför. För det var inte lika känsligt läge egentligen för 10 år sedan. Är det viktigare egentligen att vara suverän när det kommer till AI-tjänster än när det kommer till mer traditionella molntjänster? Ja, vi ser ju att de flesta av våra kunder som börjar använda oss, de får liksom en känsla av att helt plötsligt så får de börja använda all sin data. Och jag tror att där är någonting som har hänt lite successivt, att så fort det handlar om personuppgifter, då är vi europeer lite så här, fast då kan vi inte använda, då kan vi inte göra det. Vi är livrädda även när vi får. Ja, egentligen juridiskt. Ja, och problemet är ju egentligen inte personuppgifter. Det är bara att vi har ju liksom lärt oss någon sorts liksom grundrörelse i allt vi gör. Att personuppgifter får vi inte hantera för att vi liksom har med oss att det här kommer skickas till utlandet. Men det är ju egentligen inget problem för oss att hantera personuppgifter om vi gör det på ett säkert sätt. Så det är det som det handlar om, att ta ansvar för att veta var data hanteras, vem är det som har möjligheten att titta på det. Och så att vi faktiskt säkerställer de delarna. Och det är egentligen det som är den stora nyttan med berget egentligen. Att vi är en enhet som inte har några underbeträden till vårt underbeträdesavtal. Nej, just det. Det vill säga att vi gör man ett personuppgiftsbeträdesavtal med berget AI AB, då vet man vilka det är som har tillgång till det. För vi har i vår tur inga molntjänster som analyserar eller vi skickar data till någon annan, och det är inklusive liksom bokföringen och hantera loggfiler och intrusion detection och security scanning. Alltså det är en enormt stor, det är egentligen den stora investeringen vi har gjort, är att säkerställa att vi har allting på ett samma ställe.
Och det kallar vi för air-gapped. Lite hårdvaran också kanske har kostat någonting. Jo, visst, absolut. Det har kostat en del. Men det är framförallt vårt IP, om man säger så här, vad är det vi faktiskt gör, så är det. Att vi har tagit fram en miljö som på en vanlig standardhårdvara klarar av att sätta upp allt man behöver egentligen för att den här typen av tjänst ska kunna fungera. Nu är det många som har börjat använda kodassistenter som Cursor, Claude Code och liknande. Då skickas koden iväg via ett API och du får tillbaks kod. Du skickar inga personuppgifter, men du skickar kod. Vad är riskerna med det här? Risken är enorma. Alltså om du tittar på hur ett personuppgiftsbiträdesavtal ser ut, så är det inte säkert att den som du lämnar det till nödvändigtvis behöver se personuppgifterna. Men om de har tillgång till dina personuppgifter så måste du ändå ha ett sådant avtal med dem. Och det betyder egentligen att om du skickar information om din kod, hur man ska komma in i din miljö eller kanske nycklar för att ta sig in eller bara beskrivning av din miljö till Anthropic, så skulle du egentligen behöva ha ett personuppgiftsbiträdesavtal med Anthropic. Jag är inte säker på att det är så många som har det. Anthropic skulle kunna tänkas använda den här informationen för att ta sig in i ditt system. Ja, exakt. Och men de måste också kontrollera sin miljö, för de har sina underbiträden som i sin tur också måste ha möjligheten att läsa den informationen, och logghanteringen och deras molnleverantörer och så vidare. Det är en ganska lång lista av olika aktörer som du måste göra en egen riskbedömning av. Men är det framförallt det perspektivet som du ser som problematiskt? Jag tänker också cybersäkerhetsmässigt eller vad som helst. Ja, men det är en otroligt stor risk som du tar om du sitter och jobbar med känsligt material och som du har ansvar för att säkerställa att det inte kommer till orätta händer. Och det har ju du på lagstiftningen. Det är det lagstiftningen som sätts på dig. Och sen använder du kodagenter som där du tänker att nu tar vi den här risken och lämnar iväg informationen om hur de här uppgifterna hanteras till en tredje aktör som du egentligen inte vet vem det är. Precis, ja, det där tycker jag är viktigt att fundera på. Men vad betyder egentligen suveränitet om man tar ett vanligt företag eller kommun? Liksom, vad innebär det för dem? Nej, men vi kan ta den här frågan om kodagenter, för att om man har ett val då, om man ska jobba på en kommun, antingen ska man då sitta och bara skriva kod manuellt och det kommer ju vara ses som enormt dyrbart framöver i förhållande till att ha en agent som hjälper dig att skriva all den här koden. Men inte bara det, utan också säkerställer och kvalitetssäkrar och skriver enhetstester och uppdaterar dokumentation och sånt. Och det är klart att man måste ju då faktiskt börja använda sig av kodagenter också, och det här är en sorts riskbedömning som man gör. Vad är risken om vi skriver egen kod, eller vad är risken? Då kanske många gör en bedömning att liksom ändå den risken är värd att ta. Och det är därför vi nu på Berget kommer lansera en egen produkt som heter Berget Code, som är en säker variant till Claude Code. Och som har egentligen precis samma funktionalitet. Men då är det en konsumentprodukt så att säga, eller alltså den vänder sig direkt till utvecklaren? Ja, indirekt. Alltså, den funkar eller på samma... Eller är det ett API? Det är samma API, bara att det är egentligen bara en annan prismodell. Så du kan använda dig av våra absolut största modeller, fast du får en reserverad tillgång till dem. För det vi ser är att kodanvändning tar väldigt, väldigt mycket hårdvarukrav från oss. Så att vi behöver säkerställa att man får en bra upplevelse för det. Så då har vi tagit in egen hårdvara just för kodanvändningen. Då. Och då har man en licens som man tar per utvecklare. Så då kan man säga att man har kanske 10 licenser för en kommun som sitter och utvecklar något viktigt system. Och då behöver de inte ta den här risken, utan då kan de ha ett personuppgiftsbiträdesavtal med oss. Och vi kan då leverera en tjänst till dem där vi kan vara säkra på, och de kan vara säkra på att ingen annan får se den här informationen. För den sker krypterat och bearbetas bara hos oss då. Just det, och då kan de våga dela sin kodbas liksom, eller med kodagenten helt enkelt. Precis. Ja. Och samtidigt så behöver de inte köra en jätteliten lokal modell, utan de kan våga ta en lite större. Precis, för det är väl det som den andra lösningen på det, om man har en egen hårdvara eller man kör på sin egen laptop, men då blir det ju sällan den kvaliteten egentligen som man är ute efter, och den skillnaden är ganska viktig. Hur kom du på idén att starta Berget då? Nej, men det var nog faktiskt, det var på grund av den här typen av analys att när vi jobbar på iTeam då, som en konsultfirma som jobbar mycket med innovation och började använda sig av AI för 10 år sedan när det fortfarande hette machine learning.
så var ju många av de här frågorna kring datasäkerhet ofta det som gjorde att vi inte fick göra det vi egentligen hade velat göra. Så att vi fick labba, men vi fick bara labba på den liksom offentliga informationen, när man fick göra små proof of concepts, men när man väl skulle jobba med den riktiga informationen då fick man liksom hela tiden stopp. Så vi kontaktade ju de här leverantörerna som finns, liksom en Bahnhof och SafeSpring och andra, och frågade, kan inte ni bara skaffa GPUer så vi kan börja köra hos er och så. Vi tyckte att det var den uppenbara lösningen, så att om man bara har modellerna som körs i Sverige, då kan vi väl börja liksom göra det här själva. Men det ville de inte, eller? De såg väl att det är en egen typ av produkt som är ganska stor och riskfylld så där, och kräver ganska mycket investering. Så de kände väl att nej, men det där får nog vara någon annan eller senare. Så att till slut så sa vi att men ska vi kanske göra det själva då? Men sen så insåg vi också att det här måste nog vara en egen grej. Så då startade jag Berget då, tillsammans med Andreas då, som hade sin bakgrund då från Boston Consulting Group, som har byggt upp deras gamma-avdelning där, som gjorde exakt samma slutsatser. För de jobbar mycket med finans och banker och så. Där liksom resultatet blev, ska man sitta och köra Lama på en laptop och så här försöka få ut någon värde. Men det blir ju aldrig någon nytta egentligen, för det blir inte tillräckligt bra. Man ligger i alla fall ganska många månader efter. Ja, man gör ju det, verkligen. Så att det var där vi började, och sen så började vi väl titta på hur ska man göra en sån här sak. Så vi slutade med att vi sa att man kommer liksom ingenstans utan en GPU. Så vi tog våra sparpengar, köpte liksom den största GPUn vi kunde hitta, och sen så tryckte vi på knappen där på julafton för 2024, och så sa vi, nu kör vi. Det var häftigt. Det var också en då startade klockan någonstans från att den började levereras till att nu ska vi börja bygga en tjänst som finns och fungerar. För varje dag som den kostar ju enormt många miljoner, och all infrastruktur kring det. När den väl vi har den där på plats, då vill man gärna få den att börja använda så snabbt som möjligt på direkten. Liksom. Särskilt som den kanske i värsta fall då blir gammal vid något tillfälle. Ja. Men det var ganska kul då, för det var på julafton där, och sen så den 8 januari så tillträdde Trump och hade sitt inauguration speech. Ja, det var en ganska bra marknadsföring för er, tänker jag. Ja, men han har ju varit en bra säljare. Ja, verkligen. Men det som också hände, och det finns en väldigt känd bild på det här, bakom honom när han står där så har de tagit en bild på Elon Musk och Mark Zuckerberg och alla de här techmiljardärerna, och alla står och tittar på sin mobil, och alla får samma pushnotis att nu har Kina släppt DeepSeek. Som då precis vid det tillfället när det släpptes så var det den bästa modellen. Den var bättre än dåvarande GPT-4. Och det gjorde ju att hela spelplanen förändrade sig. För att där hade USA trott att man hade kunnat hålla Kina från att utveckla den här teknologin genom att hålla begränsningar för tillgång till GPUer. Men de hade lyckats tvinga de här mindre modellerna att samarbeta på ett sätt och bara så här, kört massor av dem istället. Och lyckas komma förbi det. Och också förmodligen destillerat ut en jäkla massa bra träningsdata från de amerikanska modellerna. Precis. Ja, men verkligen. Så att de fick ju den bästa modellen, och från den punkten, så det var ju bara några dagar efter vi hade köpt beställt vår GPU, och insåg att för det var egentligen det vi såg också, att dels så fanns det väldigt stort kundbehov att kunna öka innovationen och göra liksom AI-case på fler tillämpningar. Men det andra var också vi såg på siffrorna. För att de stängda modellerna, de började avta lite grann i sin intelligens. Samtidigt som de öppna modellerna började stiga i mycket snabbare takt. Och vi kände att det kommer ju vara ganska snart som den där punkterna möter sig. Och det är inte helt omöjligt att de öppna modellerna faktiskt kommer gå om de stängda modellerna. Och då är det ett jättebra tillfälle att ha en bra tjänst på plats då. Det där tycker jag är intressant, för jag vet ju du är en stor vän av open source, jag också, och liksom öppna data och sådär, det är verkligen någonting som jag har ägnat en stor del av min karriär åt att jobba med och sådär. Men om man tar öppen källkod, så öppen källkod är ju att man delar med sig, så här fungerar programmet, alla kan komma in och titta på det, vilket gör att det är fler ögon som kan hitta buggar, som kan hitta säkerhetsproblem och så vidare. Med öppna AI-modeller är det inte lika enkelt ju. För att ofta så delar man ju vikterna, alltså det man har räknat fram. Här är liksom modellen, här är siffrorna, och det är jättelika matriser med siffror liksom. Men man delar inte träningsdata, så man vet inte riktigt vilket data som man tränas på i alla fall. Nej. Och man delar inte heller själva programmet som är utfört träningen. Så det är inte riktigt samma sak ändå. Nej, det är det inte. Och det finns väl en definitionsfråga så här, och det är väl många som kämpar om det där, att det ska bara få heta open weight som man också har delat med sig av
all träningsdata och all träningskod. För tar man DeepSeek till exempel, vi vet ingenting om deras data ju, som har tränats på. Nej. Däremot så har de ju släppt förvånansvärt öppna papers som faktiskt berättar hur de har byggt saker som är liksom mer transparent än vad vi är vana vid. Ja, precis. Men vi har inte heller koden som de använt för att träna modellen, men vi har vikterna. Ja, precis. Men jag brukar säga så, man måste ha 2 av 3. Om man har vikterna och man vet hur de har tränat det, då kanske man inte behöver ställa lika höga krav på vilken data de har tränat det på. Eller tvärtom, om du har modellen och träningsdatat, så är det också jättebra. Men har du bara en av dem, du har bara modellen och du vet inte hur den har tränats och du vet ingenting om informationen. Alltså, för att jag tror också att det är lite för högt krav att ställa. Det är till och med så att de svenska modellerna som AI Sweden har tränat fram och sådär, de har ju berättat om vilken typ av data, men det är lite handwave i detaljerna. Så att jag tror att det är nog en bra anledning, för att jag tror inte vi kan riktigt förvänta oss att alla modeller som vi ska använda oss av, att vi ska veta exakt vilken data som ligger där under. Det blir också en enormt lång lista. Ja, den blir en lång lista, men det blir också då måste man då gå in i alla de här enskilda textfilerna och se, finns det någon risk att det finns någon copyright eller någonting annat i det här. Och även om man har gjort en stor insats för att det inte ska finnas det. Vad händer då om någon ändå pekar på att här finns faktiskt min text? Ska hela modellen... Alltså, och jag tror inte riktigt att det är så vi använder de här modellerna. Och det är inte egentligen så copyright-lagstiftningen heller fungerar. Men hur funkar copyright-lagstiftningen då? Kopplat till AI-modeller? Ja, men copyright-lagstiftningen är egentligen baserad på att du får inte kopiera ett verk och säga att här är, och göra en identisk kopia av den. Det är egentligen så copyright funkar. Om du tar ett verk, ett konstverk, och sen så gör du en nästan identisk kopia, men du tar Mona Lisa och så ritar du dit en mustasch. Då är egentligen det ett helt nytt konstverk. Precis, det ska göras en bedömning. Är det här tillräckligt liksom, artistiskt annorlunda eller unikt? Ja, men och i så fall så räknas det som ett nytt verk. Det är ett nytt verk då. Och förmodligen är det det fallet. Ja, och det finns flera sådana exempel där man tydliggjort. Och det är väldigt, väldigt lite som behövs egentligen för att det ska räknas som ett nytt verk. Det vill säga, så länge inte modellerna kan skriva om hela Harry Potters liksom, hela bok, så kan man inte anse att det är en piratkopia, även om den har läst och tränats på Harry Potter. Och det här är en jättestor fråga som inte jag sitter och vet svaret på. För det är liksom en jättestor... Alltså, men det ena är ju vad som gäller idag i lagstiftningen. Det andra är hur vill vi att det ska vara. Exakt, precis. Och jag tror att det är väldigt många som tänker så här att om jag nu sitter i den här podden och pratar här och sen så används min röst för någon tränar en agent på den och sen så börjar den säljas till någon annan och sen liksom, jag känner ju spontant att det är ju ändå, den ägs ju av mig. Jag måste ju äga min egen röst, men det gör jag faktiskt inte. Ingen äger sitt ansikte, ingen äger sitt ansiktsuttryck. Alltså, om du vill göra en Die Hard 15 med Bruce Willis långt efter han har dött liksom, så kommer någon ändå kunna göra det. För att i hans dödsbo kommer inte kunna äga rätten till hans ansikte och uttryck. Så som lagstiftningen ser ut idag. Vi har ingen sån lagstiftning. Så att jag tror att lagstiftningen också behöver utvecklas. För att, men i gränslandet, innan den har utvecklats, så måste man också hålla sig till den lagstiftning som vi faktiskt har. Och den säger att vi är inte ett läge där vi kan ta copyright på vårt ansikte, vår röst eller idén om ett konstverk eller prompten eller bakom. Eller en stil, hur man skriver en text eller målar en tavla. Just det. Precis. Men jag tror ju snarare att det vore intressant att använda sig av AI och machine learning för att klassificera och kunna utveckla lagstiftningen baserat på. Här är helt uppenbart för människor att det här är en kopia av Eminem. Det är så verkligen hans, eller Kanye West eller någonting annat. Det är klart att vi inte ska tillåta det. Eller kanske till och med säga så här, ni får använda min röst, men då vill jag ha betalt. Ja, då vill jag så här mycket betalt, så gör det om ni vill. Men då kommer jag skicka faktura. Avtal, precis. Så att den typen av lagstiftning tror jag vi behöver komma till. Och det är inte omöjligt. Så att man ska inte använda AI bara för att göra dåliga grejer, utan man ska också använda AI för att göra bra grejer. Så att i det här fallet så tror jag att man behöver utveckla. Kommer tillbaka till det här med öppen källkod kontra öppna vikter eller öppna AI-modeller. Så öppen källkod, det communityt driver ju en snabbare utveckling och liksom det är ingen slump att vi kör väldigt mycket server på Linux till exempel, för att det är så otroligt många hjärnor som har varit inne där och tittat och liksom, det är precis så jag brukar säga skulle också kunna gå fel liksom. Ja. Jag tror att det där är en viktig poäng. Att skälet till att det går snabbare i den öppna världen just nu, det är för att det är fler hjärnor som jobbar på det. Men är det så med öppna AI-modeller?
För att det, liksom det här DeepSeek-gänget som har byggt den då, är det så stor skillnad på det gänget och de som sitter på OpenAI? Och på vilket sätt är de mer öppna? Ja, men jag tror att än så länge krävs det otroligt mycket investering för att kunna träna en modell, och du kan inte träna på vilken maskin som helst och så. Men ju fler labb som finns där ute, desto fler team är det som kan lösa och knäcka koden. Och Kina har ju en stor problem för att de inte har tillgång till lika mycket hårdvara som USA har. Men samtidigt så har det har också satt en begränsning till att de måste trolla lite mer med liksom arkitekturen för att hitta de här smarta sätten att dra nytta av. Så att den senaste DeepSeek-modellen är ju fantastisk i att liksom hoppa över massa steg som den egentligen inte behöver beräkna. Men om de hade kommit ut och tagit betalt för den modellen på samma sätt som OpenAI gör till exempel, och liksom, sättet ni kommer åt den här modellen, det är via vårt API, ni kan inte ladda ner vikterna. På vilket sätt hade det hämmat deras innovation? Liksom? Det är det jag försöker komma åt. Nej, men jag tror att Kina förstår väl att de behöver egna modeller för sin egen marknad. Men de vet också att det är ingen i USA eller Europa som skulle skicka data till Kina, eller väldigt få i alla fall, som skulle ta den risken. Så det handlar väl mer om de affärsmässiga. Liksom. Ja, precis. Så att det här är nog deras sätt. Men deras team kanske inte får så mycket hjälp av resten av communityt på samma sätt som man får med öppen källkod. Jo, men om du tänker så här, jag tycker att det finns en väldigt stor poäng att göra källkod öppen oavsett om någon använder den eller inte, för att du har berättat hur saker och ting går till. Och är det så att det blir ett fel i din kod eller agerar på ett felaktigt sätt, så kan någon faktiskt hjälpa dig på ett mycket mer informerat sätt och berätta vad det var som var fel. Och samma sak gäller i de här öppna modellerna. För att om vi nu sitter och använder flera kinesiska modeller till exempel i berget, och de är fantastiska. Men om det är så att vi ser att de har lite felaktigheter i sina output eller sånt där, då kan ju vi vara med och bidra till det och kanske träna upp en egen modell och fixa de här sakerna. Fine-tuna. Ja, och dessutom så är det så att om man nu är orolig för att använda kinesiska modeller, så kan man ju faktiskt fine-tuna en egen modell baserad på den kinesiska modellen och göra den bättre. Och man kan också testa den, kan man ladda hem alla vikterna, så kan man testa vad händer om jag frågar om himmelska friden svarar den eller svarar den inte. Exakt. Istället för att gissa. Ja, och där är ju så att de kinesiska API-erna, de är ju mer begränsade i de här censurfrågorna än vad de modellerna man laddar ner är. Men dessutom så är det så att många av de här modellerna finns också av censurerade versioner. Så då kan man ta de avcensurerade versionerna där man då har tagit bort, minskat de här censurlagren i modellen och gått in och justerat dem så att det går att använda dem på ett annat sätt. Då. Vad har varit svårast att driva startupen Berget? Det svåraste, det är väl att få tiden att räcka till. Ja. Nej, men det har varit så otroligt roligt. Alltså det är världens roligaste resa att göra. Och sen nu 2 mars så lanserade ni ett nytt datacenter. Ni har haft det första i Kista, eller hur? Och det andra i Älvsjö, va? Ja, precis. Så det är ju, bara det är ju en jättemilstolpe. Ja, det är det verkligen. För nu har ni redundans på riktigt. Ja, precis. Så att det har varit, men det är alltid svårt, för vi bygger ju en lösning medans, det var någon som sa det, att vi bygger flygplanet medan det lyfter. Och så är det verkligen. Och det har varit väldigt uppskattat, tror jag, för många av våra kunder att få vara med och dela den här resan och få vara med och ge feedback och så. Vår första kund var ju Riksbanken, och det var ju underbart att få det. Ja, men det var riktigt coolt. Så innan vi ens hade lanserat så lyckades de hitta reda på att vi gjorde det här. Och de och många andra går ju runt och letar efter den här typen av aktörer. För de förstår ju att de måste köpa egen hårdvara för sin känsligaste information. Men för resten, där vill de ju inte skicka iväg det utanför Sveriges gränser egentligen. Och då är det ju fantastiskt att vi finns och vi kan hjälpa till att bygga det. Vad har ni för modeller idag då, som ni erbjuder? Och vi behöver inte gå igenom alla tekniska namn på det, men vad är det för typ av modeller och vad är populärast? Ja, men vår absolut populäraste modell, det är GLM 5.1, och det är vår kodmodell. Och den är ju på nivån med nästan uppe vid Opus 4.6 eller kanske till och med slår 4.6. Så det är en fruktansvärt bra modell för att skriva kod, men också allmän lösa problem och komplexa frågor. Och sen så och det är en väldigt stor modell. Den är jättestor, så det är vår dyraste. Men sen så har vi då den som är just nu har gått om allting annat, det är Gamma 4. Som är en väldigt liten modell, en amerikansk modell från Google, DeepMind, som har den är bara 31 miljarder parametrar jämfört med den här stora modellen som är på 768 miljarder.
Det är en sån enormt stor skillnad på storleken på dem. Men den lilla 31-modellen är liksom på många sätt jämförbar med den stora. Vilket den är blir fantastiskt. Väldigt snabb också. Så. Den är snabb och den är billig och den går att använda till så mycket saker. Och den är också vår bästa modell på svenska. För när vi väljer modeller så tittar vi både på liksom tekniska egenskaper, att de funkar för att liksom hantera agenter och tool use och klara av att läsa bilder och sådana saker. Men sen så tittar vi också, det ska ju funka i en svensk kontext. Så då måste ni förstå svenska, inte bara svensk syntax och språkbruk så, utan också kultur och svensk historia och veta en del om hur text skrivs på svenska och så. Det är många som har blivit irriterade när ChatGPT skriver rubriker, så skriver de med stor bokstav på varje ord, som man gör i USA. Ja, så ett sånt vill vi absolut inte ha, de svenska modellerna. Så den är väldigt bra. Och sen är det ju väldigt, väldigt många som använder vår röstmodell från KB, så en svensk modell. KB Whisper som transkriberar text. Ja, exakt. Har ni modell också för att konvertera text till tal? Det kommer vi få. Ja, det kommer ni få. Spännande. Så det tror jag också är många som är intresserade. Det är väldigt många som frågar oss om det och vi håller på för fullt med det. Så jag kan inte berätta allting just nu, men håll utkik. Ja, vi ska hålla oss uppdaterade. Ja. Spännande. Ja, men en sak som jag tycker är spännande, det är ju att det läggs ju enorma pengar nu på att bygga de här stora AI-labben. Alltså om man tittar på hur mycket pengar Anthropic och OpenAI tar in och så. Och de är ju långt ifrån att vara lönsamma idag. De tar in de här stora investeringarna. De köper, precis som ni då, en massa hårdvara. Men sen tränar de ju modellerna på det. Det är ju väldigt mycket dyrare än gör det som Berget gör. Och så får de ut en modell och sen så går det några månader och sen är den inaktuell. Ja. Och så måste de träna upp en ny modell och måste ta in ännu mer pengar. Det där kan ju liksom vem som helst, utom möjligtvis vissa techinvesterare, räkna ut att det här inte liksom är hållbart i längden. Nej. Så vad tror du är the endgame här? Vad är det som kommer att hända liksom? När för någonstans så måste man ju betala sina räkningar. Ja, men det som kommer hända är att alla vi som använder den här amerikanska tekniken kommer förväntas betala väldigt mycket pengar för att få tillgång till den. Det är det som kommer hända. För att de investeringar, jag räknar om det till, om man bara tar det som en vanlig investering, du går till banken och lånar en viss summa pengar och sen förväntar du sig någon avkastning på det där, då kan man ju räkna ut hur stor den avkastningen ska bli för de här enorma summorna som finns. Och jag räknar ut från Europa hur stor del, utifrån amerikanska exportindustrin, hur den ser ut och förhållanden däremellan. Och sen också från Europa till Sverige, hur mycket, så att någonstans 200 miljarder kronor per år är väl en förväntad räkning som vi kommer få på ett eller annat sätt som vi ska vara med och betala för den här investeringen som görs. Om det är så att vi väljer att gå den vägen, och det är där som jag tror är det viktiga här nu, för Sverige har ju ett val just nu, för än så länge är det ingen det är ingenting som säger att Europa och Sverige inte kan ha vår egen infrastruktur, köpa våra egna datacenter och använda våra både amerikanska, kinesiska och egentränade modeller som vi sköter för oss själva. Så då behöver vi inte vara med och betala av det här jättestora investeringen som görs i USA. För jag tror att de satsar enormt mycket på ett väldigt oansvarigt sätt just nu. Det hade varit bättre att liksom låta det här få ta lite tid och låta samhället också anpassa sig. Inte tvinga fram den här enorma utvecklingen som man gör just nu. För att som sagt, det är inte hållbart det är inte hållbart i längden, men det är inte hållbart nu heller. De investeringar man gör, det finns inte energi utbyggt tillräckligt för att de här datacentren ska kunna köras så som de gör i Texas. Så att det finns en del av de här serverhallarna står i Texas där det liksom är jättevarmt och det går inte att bli av med den värmen annat än att använda jättemycket vatten. Och det finns inte energi nog, så då har de jetmotorer från Rolls-Royce som står utanför som producerar Google har ju släppt sina klimatmål. De försöker inte längre bli koldioxidneutrala till 2030 eller vad de hade de här kraven. De har ju skrivit avtal för att bygga kärnkraftverken till sina datacenter, och nu hade de till och med tecknat avtal om gaskraftverk för att liksom hinna få fram tillräckligt mycket energi. Nej, så det där, jag tror inte alls att vi ska gå med på det där, utan jag tror att vi ska gå vår egen väg i Europa och framförallt i Sverige har vi en bra energimix. Vi har möjligheten att investera i den här tekniken på ett kontrollerat sätt och på ett hållbart sätt. Och sen ska jag säga så här, att mycket av den energin som går åt just nu är just för att träna modeller.
Medan det vi gör är ju att använda modeller och det krävs en tusendel i datorkraft. Så vi klarar oss på ganska få GPU jämfört med de stora bolagen. Så vi kan, och ärligt talat så är de nuvarande modellerna så pass bra, speciellt när man kombinerar dem med alltså i flera steg och man tillför sin egen mänskliga kompetens i dem. Så vi kan egentligen klara oss, även om inte vi får tillgång till en enda till modell från USA, så kan vi klara oss på de modellerna som redan finns. Både från Kina, från Europa själva. Mistral är en stor modell som släpptes förra veckan som är jättebra den också. Så vi har egentligen det vi behöver, tror jag, för lång tid framöver utan att behöva göra oss beroende av mer amerikanska tjänster. Och vi har, även om det inte låter så i debatten, rätt bra tillgång till el i Sverige. Yes. Och den är grön. Den, liksom, det är inte gaskraftverk. Men framförallt, det finns 2 till saker som de flesta inte tänker på. När vi får värme från en datorhall så är det toppen. För vi har faktiskt nytta. 7 månader av 12 har vi nytta av värme. Det går direkt till fjärrvärmen. Ja, så det är bara att koppla in den till fjärrvärmeverket så får du nytta av den. Medan det är en kostnad i Texas att bli av med värme. För du har ingen nytta av den där alls. Men jag gissar att ni behöver ingen vattensylning eller någonting sånt. Precis, och det är den andra delen. Och det är att vi har ett kallt klimat. Vilket gör att du behöver inte kyla med vatten. Utan du kan släppa ut värmen som kommer. Om det nu finns extra värme så kan du släppa ut den med atmosfären. Och atmosfären är så kall så det räcker för att ta hand om och kyla ner den här aggregaten. Medan om det är liksom 30 grader i genomsnitt så måste du använda vatten för att du ska få ut bort den här värmen. Så att den ska tas upp av atmosfären. Så vi behöver ingen vattenanvändning i våra datorhallar. Men hur stor är klimateffekten av de här AI-modellerna då? Liksom, är det försumbart eller är det stort? För att jag tänker på Mattias Sundin som var här tidigare. Han gav ut sin bok. Ni var ju talare samtidigt på stora AI-dagen till exempel. Och i hans bok så finns det ett kapitel om liksom, miljöpåverkan där han hävdar att det är försumbart. Liksom, det spelar ingen roll. Ja, det skulle inte jag hålla med om. Men vi kan så att man inte gå in för djupt på det utan bara titta på vår egen användning av AI eller av användning av energi och vår egen koldioxidutsläpp så gör ju vi en stor insats nu där vi tittar på varenda del av den tillsammans med Stockholm Environmental Institute där vi tittar på så där vi genomlyser egentligen hur mycket av CO2 kommer från hårdvaran för det är en av de stora delarna och där köper vi så i allt det kan begagnad hårdvara. Ja, så för GPU-erna kan vi inte för det finns inga GPU som är begagnade. Men resten, alltså alla switchar, allt sånt där. Den andra delen är ju energin. Hur kan man säkerställa att den är koldioxidfri? Och det är ju lätt i Sverige för där finns det ju väldigt mycket tillgång till det. Det tredje är modellerna när de är tränade. Där finns en inbakad koldioxid i modellen som sådan. Och hur ska man fördela ut den på alla de anropen som görs? Den här samlade uträkningen dividerar vi sedan ut per token på varje modell och skickar med i varje anrop. Så förutom att säga hur många tokens som användes så skickar vi också med hur mycket CO2 användes det. Så att om du använder våra modeller då kan du säkerställa att du vet precis hur mycket CO2 som släpptes ut. Och då får man själv göra en bedömning om Mattias tycker att det är försumbart eller inte. Ja. Men vi är väldigt stolta över och jag tror att vi är det mest hållbara AI-tjänsten i Europa och antagligen i världen av den anledningen att vi faktiskt gör så pass mycket. Men det vore ju spännande att veta de siffrorna då även om man gör anropet mot Claude eller något. Ja, men precis. Och där har vi också släppt eller kommer släppa ett papper tillsammans med forskarna därifrån och tillsammans med också ett forskningsbolag i Kanada som heter Climate Trace som också tittar på där vi ska försöka göra ett format på hur gör man den här uträkningen. Vi kommer också släppa öppen källkod för hur vi har gjort det så att andra kan plugga in sina siffror på samma sätt. För jag tror Mattias kan ha haft rätt när boken kom ut. Men just den här kodningsanvändningen. För att om man liksom tittar på hur många tokens en person som... Nu är det ju... Vissa de har kanske 7 liksom, Claude Max-abonnemang. Och så sitter de och switchar mellan olika terminaler. Liksom. Ja, då blir det nog ändå några extra kylskåp där hemma. Liksom. Ja. Nej, men jag brukar säga så här, det är ungefär en tumregel kan vara, om man bara tittar på energianvändningen så kan man säga att en sån här stor maskin när du använder en stor modell den drar ungefär 10 kilowatt. Och då kan man tänka, och sen kan man tänka sig att det är ungefär 10 personer samtidigt som kan använda en sån stor liksom, låda. Så det är som att ha mikron. Exakt, så mikron är ett ganska bra exempel. Om du medans den tänker, när det står thinking eller skriver, då är mikron på. Så tänker du att nu ställer jag in en mikro i mikrovågsugnen.
Om du nu sitter hela dagarna och har 10 mikrovågsugnar igång och massor av agenter, då blir det inte försumbart, ska jag säga. Men det är klart att jämfört med vissa av de jämförelserna, att det här drar mer energi än ett land och såna saker, så är det ju, det är riktigt så är det inte. Men jag tänker just att användningen har förändrats så mycket. Om det var mer att säga, men jag chattar med ChatGPT, då jag skriver iväg en fråga, det är inte som att jag kan bomba den och få den att tänka hela tiden. Liksom. Nej, exakt. Nej, men det håller jag med om. Men däremot de här AI-modellerna, där kan det verkligen vara. Jag sätter på den och i 5 minuter så står den och tuggar. Liksom. Ja, precis. Exakt. Och då blir det ändå en del anrop. Definitivt. Är det någon GPU som blir ganska varm. Ja, verkligen. Nej, men det är nog helt sant. En grej som har cirkulerat lite nu, det är ju så här, hur ska man hålla ner sitt antal tokens och sin miljöpåverkan? Så här, sluta säga tack till ChatGPT till exempel. Då blir det 1 eller 2 tokens mindre. Liksom. Ja. Nej, men jag tror att det finns 2 delar där. Det ena är att nej, man ska inte tacka. För att den har ingen relation till dig. Så här, den ger inte det. Alltså om det betyder något för dig, gör det absolut. Men det är bara onödig energi. Men det andra är ju att det här är ganska klassiskt sätt för liksom en omoralisk industri att flytta över frågan till dig som konsument. Och det har ju skett på så många olika områden. Så vi går inte på det. Det här ansvaret för de här frågorna är inte på dig som konsument. Utan det är på oss som levererar de här tjänsterna. Vi måste ta ansvar för att säkerställa att de sker på ett hållbart sätt. Och vi vill gärna bli utmanade av de stora amerikanska techbolagen. Eller vi utmanar gärna dem såklart att också vara mer öppna och transparenta med hur mycket koldioxid de gör. Och vi tror att Sverige kan vara ett väldigt bra land på att driva den här typen av tjänster och exportera den här typen av tjänster både till Europa och resten av världen. Och bygga den här, använda de förutsättningar vi har som är, vi har nytta av energin, vi har kallt klimat och vi har väldigt bra förutsättningar för att skapa en hållbar AI-tjänst egentligen för resten av världen. Jag tror också att det är lite lättare, för om man tänker så här, man har jättemycket data som ska processas och liknande, då är det logiskt att man har sin compute ganska lokalt och att man liksom lägger tjänsterna lokalt och sådär. Men när det kommer till AI, ett AI-API eller där du kanske har ändå en svarstid på några sekunder, så spelar det ju ingen roll om det här egentligen ligger i Sverige eller om det ligger i Texas. Nej, precis. Att det är liksom till och med de avstånden så blir det ganska liten skillnad i latency. Ja, verkligen. Och då skulle vi kunna lägga mer där, vi tittar just nu på möjligheten att börja använda eller vända oss till Australien till exempel. För vi har ju jättestora, vår peak är ju när Europa är vakna. Men sen så när liksom vi ligger och sover, då kan vår tjänst agera precis på samma sätt till folk som sitter i Australien och använder sig där. För det är precis som du säger, en vanlig tjänst skulle inte kunna fungera på det sättet. För de här extra då blir det för lång tid, 80 millisekunderna som vi lägger på är för mycket om du ska skicka till Australien. Men för oss, eller för den här tillämpningen, så är inte det ett problem. Precis. Det blir ju verkligen på marginalen. Det kommer inte märkas. Precis. Jag tänkte på suveränitet. Vi har pratat om molntjänster. Vi har pratat om AI-modeller. Öppna och stängda AI-modeller och sådär. När det kommer till hårdvaran då. Ni kör väl AMD-chip. Och det är ju amerikanskt bolag. Finns det någon liksom chans för Europa att komma ikapp när det kommer till chip och hårdvara? Absolut. Vi har ju den absolut viktigaste resursen själva egentligen i Nederländerna som är ASML. ASML, precis. Och vi för just nu diskussioner med ett bolag i Storbritannien som håller på att utveckla ett chip för, och jag tror det kommer ske så mycket utveckling i det här området. Just nu så tror vi att det är GPUer som är det enda och alla GPUer från USA och sånt där. Men jag menar, GPUer är egentligen inget effekt. Om du jämför med hjärnan funkar, vi är 20 watt. Exakt. Jag pratar precis om 10 kilowatt för ett sån här server för att göra de stora modellerna, medan hjärnan klarar sig på 20. Nej, så att det är klart att det kommer ju ske närmaste åren, kommer ske stor utveckling. Och varför skulle inte den utvecklingen kunna ske i Sverige eller Europa? Och vi har ju dessutom, för det här ASML ska man inte underskatta, de gör ju fabrikerna som tillverkar de här chippen. Om vi kan hitta och de andra har patent sätt på den lösningen som används för all tillverkning. Så Nvidia är helt beroende av dem. Så att man kan säga att vi är beroende av USA, men USA är också beroende av oss i Europa. Så att vi ska absolut inte underskatta vår möjlighet att innovera. Och det har vi gjort många, många gånger om i Europa. Och man ska inte glömma att internet webben kom från Europa. Den utvecklades i CERN i Schweiz.
Och när du pratade om Gemma nu som kommer från amerikanska, det kommer från amerikanska Google, men det är Google DeepMind i UK. I London. Ja, exakt. Så att vi har i Sverige och Europa skrivit ner vår egen kapacitet så länge nu, och vi behöver, och det tycker jag är den viktigaste delen av suveränitetsfrågan, eller en av de två viktigaste. Den sista kan vi ta på slutet, men det är kompetensfrågan. Var sker kompetensutvecklingen? För nu när vi sitter och bygger ett berg här i Sverige, i Stockholm, då innebär det att vi kommer skapa massvis med jobb runt omkring Stockholm som kan de här grejerna. Det hade vi inte gjort om det hade varit så att den här informationen hade skickats till amerikanska tjänster. För då hade inte den här kompetensen utvecklats här och behövt ställas krav på här i Europa. Så kompetensutvecklingen kommer ske där datat finns och där de här tjänsterna utvecklas. Så ser vi till att det sker här, då har vi basen för alla möjliga bolag som finns runt omkring det här. Och det andra och sista som jag tror är det viktigaste, det är ekonomin och jobben. Alltså, vi måste ha vinnare och förlorare i samma ekonomi, och det gäller hela världen egentligen. Alla arbetsmarknader kommer få en stor påverkan av det här. Det är inte så att alla jobben kommer försvinna och ersättas med AI och sånt där, men alla jobben kommer förändras. Och den här omställningen som det innebär i olika arbetsuppgifter som man kommer sluta göra och sen andra arbetsuppgifter som vi kommer börja göra, den kommer kräva att vi faktiskt omskolar oss, och det kommer kostnader med det. Att vissa kostnader kommer vi inte kunna bara förvänta oss att företagen kan ta själva. Vissa roller kommer behöva bytas. Det kommer vara stor skillnad på arbetsmarknaden. Då behöver vi vara vinnare i samma ekonomi där vi var förlorare. Och om det är väldigt farligt om det blir liksom i Silicon Valley, alla vinnarna och alla förlorarna sitter i Michigan till exempel. Ja, exakt. Precis så. Och vi kan nog inte förvänta oss att Elon Musk ska börja betala a-kassa. Så att någonstans behöver vi nog tänka lite grann extra på var kommer vinnarna finnas och var kommer förlorarna finnas. För att om det är så att den här utvecklingen sker så som det har gjort tidigare industrialiseringsprocesser runt omkring i världen, så är det ju, om man tittar på Sverige så har vi varit bra på omställning. Vi har lyckats få de här trygghetsfonderna som har hjälpt till, och ASEA, ABB och Ericsson, stora industriföretag, har kunnat vara motorer och vinnare i branschen, och sen så hjälpt till att ställa om så de har nyttat all den arbetskraften som görs tillgänglig på annat håll. Om vi nu får ett scenario där vi bara blir konsumenter till amerikansk teknik som dessutom installerar sina servrar hos oss i Sverige, använder vår energi som kommer bli dyrare, så har vi bara förlorare i samma ekonomi. Det är valår. Det var partiledardebatt på tv häromdagen. Det sades inte många pip om AI. Nej. Vad skulle du vilja se för AI-politik? Vi får ju besök nu varje vecka faktiskt av olika politiker som kommer att hälsa på oss. Och det tycker vi är jättebra. Så att om det är något av partierna som inte har varit, så är ni välkomna. Jag tror att man måste ta de här frågorna på allvar. För det är under de här närmaste 4 åren som mycket av de stormigaste åren kommer att vara, tror jag. Jag tror att frågorna kring suveränitet hoppas jag blir viktiga frågor, att man förstår dem på allvar och att man tar dem på allvar. Och att varje parti har en plan för vem som kommer bli AI-minister, vilken politik som de kommer driva. Men också att man lyssnar mycket på de här bolagen. Jag tror inte de har det. Alltså, det finns ju några personer som uttrycker sig ibland lite grann. Vi har haft Nils Petersen här till exempel i podden. Han är en sån där person som är liksom engagerad i AI-frågan. Men jag ska misstänka att om man bläddrar igenom partiledarprogrammen nu, jag har inte gjort det nu på sistone, men att man inte kommer hitta någonting. Nej, men det är väl så. Och det är ju sorgligt. För då har vi ett problem i demokratin. Att vi väljer makthavare i en tid när mycket av den förändringen som ske utspelar sig någon annanstans än bland de partierna vi faktiskt väljer. Det har ju släppts en svensk AI-strategi. I den så finns det med att vi behöver satsa på att ta fram svenska språkmodeller. Vad tycker du om det? Vad tycker jag om det? Ja, jag undrar varför. Eller vad ska den användas till? Den kommer ändå inte alltså, jag tror väldigt många man underskattar hur svårt det är att få en modell som har som kvalitet så att den faktiskt börjar användas. För att om vi tittar på... Och det spelar ingen roll om du har gjort den näst bästa modellen som är lite sämre. Vi ser ju topplistorna på alltså de modellerna som var bra för ett halvår sedan. De används ju inte alls just nu. Så de tar vi bort efter ett tag. Så liksom, då ersätter vi dem med nya. Och det är så vi människor funkar än så länge, att vi vill ju ha det senaste. Och har det kommit en svensk modell som har tränats med pompa och ståt och statsministern har liksom varit med och finansierat av klippbanden. Och sen så används den i 3 veckor. Är det verkligen hållbart att göra det? Jag
tror jag, och det vi gör, det är en annan approach till det där vi tar en fine-tuning-lager egentligen ovanpå andra modeller och tillför den kompetensen som behövs för att de ska kunna prata svenska. Jag tror på det. Alltså fine-tuning, destillering, om vi kan lära oss det i Sverige. Liksom, hur tar vi en stor modell, anpassar den för liksom svenska situationer och så. Men sen också datat, och det här är mer kontroversiellt. Ja. Men alltså Kungliga biblioteket till exempel skulle ju kunna dela data med OpenAI och med DeepSeek-gänget och alla andra. Och så skulle vi få bättre modeller på svenska utan att vi behövde betala en spänn. Är det en jättedum idé eller? Ja, det tror jag. Det är nog en jättedum idé. Spännande. Men jag tror det, för att om man tänker så här, vad har de fått för uppdrag? Om Kungliga biblioteket har fått uppdrag att de ska, och alla författare och journalister har tvingats lämna en kopia till Kungliga biblioteket, då har ju de inte gjort det med utgångspunkt att de vill att den här datan ska komma liksom. Nej, det fanns ju inte ens då. Alltså det fanns ju inte, utan det var ingen som visste däremot, att det skulle tränas på. Däremot så tror jag att KB är väl en av de få instituten eller platserna i Sverige som faktiskt kan producera någonting som är på riktigt bra, tror jag. Så att alla sådana försök att träna språkmodell utan att ha KBs material, det kommer nog vara ganska meningslöst. Men vi har ju otroligt stor nytta av den svenska modellen som förstår språk. Whisper är fantastisk. Ja, den är helt otrolig. Så det skapar enorm nytta för sådana nischade mindre modeller. Jag tror att till exempel skulle behövas en språkmodell för myndighetssvenska. Det är ingen som kommer orka göra en sån liksom, och träna en sån. Hur skriver man en bra, hur hanterar man remisser? Varje enskilt ord betyder verkligen någonting. Så att nischade modeller, för att så här, det är en grandios idé att träna en svensk språkmodell för att vi ska ligga bäst i världen. Det finns så många sådana idéer. Vi måste sluta med det. Liksom. Så här, lös problem istället. Jag tror att det finns väldigt mycket mer att göra i liksom arkitekturen runt omkring de här modellerna och tillföra all den kompetens som finns redan i Sverige. Sverige är ju som unicorn factories. Liksom. Vi skapar ju unicorns hela tiden. Och att vi sitter och har liksom all den innovationen i den privata sektorn och producerar alla de här startupen som finns och som skapar enorma värden i privata sektorn, samtidigt som har den här enormt dysfunktionella offentliga sektorn som köper system och så byter ut dem var 10:e år för miljarder pengar och läggs ner. Ja, det måste man ju göra någonting åt. Det hoppas vi verkligen finns liksom idéer på hur man ska göra. Men där är just open source och få in den här kompetensen som redan finns i det privata näringslivet att utmana de här stora jätteleverantörerna som sitter av bara kammar hem pengar för någonting där de faktiskt missköter uppdraget. Och där måste vi skapa mycket mer digital kompetens och utbilda den offentliga sektorn i hur det här funkar egentligen. Och det finns en jättestor marknad för att hjälpa till och göra någonting bra. Och jag tror att så som det har funkat tidigare med i svensk industripolitik, att den offentliga sektorn är en garant för att skapa förutsättningar för den privata näringslivet att få liksom tillräckligt mycket livskraft att kunna växa till tillräckligt stor storlek för att sen bli exportföretag. Det är precis så vi måste se den i den här utformningen också. Att AI är en jättebra metafor för det här. Om du har Skatteverket till exempel sitter och upphandlar Copilot för att de ska använda sina Copilot till sina medarbetare. Varför då? Varför tar man en sån affär som är värd 120 miljoner per år? Varför lägger man det utan ens göra en upphandling till amerikanska tjänster? Istället för att se det som en möjlighet. Här har vi, som Riksbanken gjorde, här har vi möjligheten att stötta företag att kunna växa och bli stora. Jag tror att det är ett politiskt förslag som faktiskt skulle ha stor effekt. Om man sa att offentlig sektor måste köpa den här typen av tjänster från leverantörer i Europa. Och sen sätta en tidsgräns. Liksom, att men ni får fortsätta att köpa den här typen av tjänster från amerikanska bolag i 2 år till. Men sen får ni inte det längre. Precis. För då skapar man ju en marknad. Det måste finna tillräckligt med tid för att bolag ska hinna etablera sig. Ja, men dessutom ser det så här att man behöver inte ens säga det. Det enda man behöver säga är att det måste finnas en rättvisa. Eller lagen måste gälla. För att just nu så är det så att man har åsidosatt offentliga upphandlingar för att man hävdar att det bara finns ett alternativ. Det finns bara ett alternativ. Och så köper alla Copilot trots att det finns massvis med alternativ som inte ens är tilltänkta. För att man gör inte ens en konkurrensutsättning. Så att man måste stärka upp den där kompetensen
hos myndigheterna bara. Så jag menar inte att egentligen man måste ställa några krav. Man måste säkerställa att den här orättvisan som är idag, där de amerikanska tjänsterna är default, det måste utjämnas så att det blir 50% chans att det blir en svensk tjänst i förhållande till en amerikansk tjänst. För nu är den chansen liksom 10% mot 90%. Ja, precis, exakt. Så man måste utjämna det mer rättvist egentligen. Så det räcker, man behöver inte tvinga dem, men det kanske man behöver för att det ska bli rättvist. Man kanske i 2 års tid tvinga att de måste köpa bara svenskt. Och det här är någonting som EU också jobbar väldigt mycket med, att säkerställa att alla faktiskt känner att de får göra det. För att där tror jag många medlemsländer i Europa inte riktigt har vågat göra den typen av krav. Nu har EU faktiskt varit väldigt tydliga med att man måste göra den typen av krav, för att annars går det inte att neutralisera den otroligt ojämlika situationen som är. Ja, det ska bli spännande att följa det här, för här tror jag verkligen vi har en möjlighet i Europa. Så det kan bli mycket bättre. Absolut. Och det kommer bli spännande att se vad det föder för liksom nästa generation av bolag. Men man tar de här siffrorna egentligen, om man tänker sig 5 år framöver, och så har vi då helt plötsligt lägger vi lika mycket pengar till amerikansk tech som vi lägger på försvaret. För det är egentligen samma storleksordning på summor. Var ska de pengarna tas någonstans ifrån? Exakt. Och vilka skatteintäkter är det vi förlorar om vi inte... Och tänk vilken industri det skulle kunna innebära om samma pengar skapade alla förutsättningar för små bolag att kunna växa till. Ja, exakt. AI-dilemma. Vi har kommit fram till ett moment som heter AI-dilemmat. Du ska få öppna det här kuvertet och läsa upp vad du har hamnat i för dilemma. Oj, gud vad spännande. All right. Sveriges AI-försvar. Året är 2031. Instabiliteten i Europa har ökat. Berget AI är största AI-leverantör inom offentlig sektor. Wow. Försvarsmakten använder redan era tjänster. De frågar Berget om ni sätter upp några begränsningar kring hur modeller får användas. Till exempel i autonoma vapensystem eller för massövervakning i militärt syfte. Allt skulle ske inom svensk lag. Om inte svenska bolag tillåter det så säger de, då kommer vi behöva köpa system från andra länder istället. Du leder Berget AI och behöver fatta ett beslut. Sätter du egna etiska gränser för hur modellerna får användas, eller är det staten som får avgöra det? Ja, men det här är ju en väldigt bra fråga. Och det här påminner ju om det dilemmat som Anthropic tvingades till. Och det här måste jag säga om EU och reglering, och EU, många som kritiserar från startup som vi tycker att liksom, regleringar i EU är dåligt för att vi hade kunnat röra oss snabbare om vi inte hade haft det. Men till den här typen av dilemma är precis det som vi kan vara väldigt glada för, att vi har lagstiftning och reglering från EU där man har tagit demokratiska frågor, eller moraliska frågor, och gjort dem till demokratiska frågor. Det vill säga att det är politiker som har fått bestämma vad ska vi acceptera för risk och vilken tillämpning ska vi kunna ha för den här typen av användning. Så det här är egentligen det här är ett scenario som inte skulle gälla i verkligheten i Europa faktiskt. För att den här typen av röda linjer som Anthropic behöver ha gentemot Trump, det måste ju de stå för och liksom stå bakom, och kanske eventuellt då riskera att hela sitt företag inte riktigt får den tillväxt som man hade hoppats på. Men jag tänker på AI-Act, liksom EU AI-Act, där står det ju tydligt att militära tillämpningar är undantagna. De är inte reglerade av lagen. Nej. Och så att där finns det egentligen inga begränsningar i lagstiftningen nu. Så att de skulle ju få bygga mördarrobotar på liksom modeller som kör på berget då, eller så egentligen är situationen just i det fallet ganska lik hur det ser ut i USA. Och skulle du då liksom sätta upp några egna begränsningar? Det visste jag inte, så det blev jobbigt där. För där har jag tänkt det var väldigt bra att vi har EU. Ja, det hade ju varit väldigt bra. Hamnar i det dilemmat. Nej, men alltså det är inte ett dilemma. För mig så är det väldigt röda linjer vad gäller all massövervakning och all typ av användning av den här typen av tjänster för vad skrev han där? Massövervakning och autonoma vapensystem. Ja, nej, men precis. Att tillåta ett AI att ta beslut överhuvudtaget, ska jag säga, är en röd linje för mig. Alltså du kan använda AI hur mycket som helst för att förbereda och liksom beräkna och göra all typ av research kring ett område. Men sen måste det hela tiden vara en människa som tar beslutet. Och är det så att du inte har, om du har byggt ett system som du tillåter ta egna beslut, då är det du som har byggt det.
som har ansvaret för att du har deployat ett system som gör någonting, och då är det du ändå. Så att det finns alltid en människa någonstans som faktiskt har tagit beslutet. Så du säger egentligen att i och med att ni har varit med och deployat de här modellerna, så om Försvarsmakten använder dem för att massövervaka eller nej, men man kan säga så här att om ett scenario skulle uppstå där vi levererar den typen av tjänster till försvarsmakter eller i militära ändamål, då kommer vi säga, här är våra röda linjer, det här är det de får användas till. Ja. Och det tror jag är otroligt viktigt, att man inte bidrar till en utveckling i världen där man har helt plötsligt liksom autonoma robotar som i princip från en bild eller från ett namn kan leta upp en människa och döda den bara för att någon har bestämt sig för det. Så utvecklingen går ju extremt snabbt. Det finns mycket grejer som vi kan titta tillbaks 2-3 år sedan och säga att men det där är ren sci-fi, liksom, vad pratar du om? Och sen så kan man göra det idag. Vad tror du finns som vi kanske känner i sci-fi nu som man kommer kunna om ett par år? Jag tror att vi kommer vara i ett samhälle som ser väldigt annorlunda ut på många sätt, men vi kommer också vara ett samhälle som ser väldigt likt ut det vi har. Vi kommer fortfarande gå runt på samma sätt i samma, liksom, jag kommer ha samma kommer inte vara flygande bilar. Nej, exakt. Men jag hoppas och tror är att vi kommer få mer tid faktiskt till viktigare frågor. Och framförallt så är det väldigt många som skyller på alla så här frågor om hållbarhet och omställning. Vi har inte tid med det, för vi måste göra med alla de här andra sakerna. Men nu tror jag att vi faktiskt får både mer verktyg att kunna ta hand om de sakerna som vi vill ta hand om, men också få frigöra lite mer tankeverksamhet och energi till att göra de grejerna vi faktiskt som människor drivs mest av. Så det är väl det jag hoppas. AI kan ju användas för otroligt mycket ont och också otroligt mycket gott. Ja. Vad är en meningsfull användning av AI för dig? Nej, men jag tror att inom hälso- och sjukvård, vi har ju sådana otroligt stora demografiska utmaningar i hela västvärlden egentligen. Vi har en åldrande befolkning, och just i offentlig sektor stöttar den offentliga sektorn att bli mer effektiv och mer, alltså jag tror så här, om du som lärare får mer tid med dina elever, då kommer resultaten öka. Om du som läkare kan ägna mer tid av din arbetsdag till att träffa patienter och använda din utbildning till att göra ditt jobb, och mindre tid att sitta och skriva in i uråldriga, dåliga system. Så jag tror att hela sjukvården kommer du i princip kunna tvätta bort alla gränssnitt, och så pratar du bara med dina system. Du pratar i din, och sen skannas det in eller läses det in automatiskt och fylls i dina automatiskt. Och det är inte ens science fiction, det är sånt som våra kunder gör idag. Nej, men precis, alltså det är ju, om man tittar på Cosmic liksom, eller din erfarenhet av skolplattformar eller liknande, så det finns ju otroligt stor förbättringspotential, kan man säga. Som sagt, man måste våga utforska det här området med ett helt upp- och nervänt perspektiv. Man har utgått helt och hållet från systemleverantörerna. Vad har de för förutsättningar? Och sen har man anpassat verksamheten. Och då blir det ju tyvärr så att, som i fallet med Cosmic, att det är människor som faktiskt har gått bort på grund av att det är för uråldriga system som man använder sig av. Och det är det värsta scenariot som finns, men det är också alla pengar som läggs ner. Men också tänka all personal som måste utstå den här tiden som i de här dåliga systemen. Som säkert leder till kompetensflykt och en massa andra saker och sämre vård. Ja, men det vet man. Det är bara i skolplattformen så var det många som sa upp sig från skolan för att, av arbetsmiljöskäl. Att de orkade inte med allt det jobbet som det innebar, och alla de föräldrarna som hörde av sig och all den här frustrationen som är. Så att det finns så många områden där en bra kodagent med en lärare kan utveckla ett gränssnitt som är 100 gånger bättre än alla de gränssnitten som finns idag i de här systemen. Jag blev faktiskt kontaktad nu förra veckan av en region i Sverige som började fråga så här, är det inte ett alternativ att vi i alla regioner går ihop och bygger en öppen källkod för det här istället för alla de här dåliga upphandlingarna? Och det är precis, jag skrev det till honom så här, det är exakt den frågan jag har väntat på. Precis. Och jag hoppas bara att det kan finnas, apropå politik, om det är någon politiker som sitter och lyssnar på det här, se till att de som tänker på det sättet får resurser att kunna göra det. För att det kommer inte se ut på en sån vanlig traditionell upphandling, man kan köpa liksom tjänster på det sättet, men det finns ett momentum i att röra sig åt det hållet. Och det är precis så man måste göra. För gör man en liten region som kanske inte är en av de stora, se till att det finns resurser nog att kunna utforska det här området lite grann, så kommer det leda till att alla de andra regionerna helt plötsligt kan börja få tillgång till det och kan utveckla, och då kan den här komplexiteten öka. Så när det väl kommer till Stockholm,
då finns det mycket av det som är sådana och system. Och så är man inte inbyggd i någon leverantörsrelation eller någonting sånt, utan man äger alltihop själv. Ja. För det som många glömmer bort med open source, man tänker att det man förstått, det är att open source är gratis programvara. Att nu ska man få, liksom, det är klart man vill ha gratis. Men då blir man också väldigt skeptisk. Man tänker, vem ska överleva på gratis? Så tror man att det är hela poängen. För man tror att man har hört om det här och man har förstått att det är open och gratis. Typ. Men det som open source faktiskt handlar om, det är inte att det är gratis. Det är att man samarbetar. Att man inte blir instängd. Exakt. Man har möjligheten att påverka. Så det är en demokratisk process för att utveckla mjukvara. Och det tror jag väldigt många som missar. Och då tar man beslut på felaktiga grunder. Om man nu har offentliga medel, om någon hade lyssnat på oss för 4 år sedan när vi sa stäng ner Millennium innan det är för sent, för det kommer kosta massa miljarder. Det kommer ändå inte lyckas. Det är bara att lägga ner på direkten. Hade de tagit de säkert 4 miljarder som har bränts på det projektet på de 4 åren och lagt det på öppen källkod. Fatta vilket maffigt system det hade. Ja. Det hade varit inte bara liksom lanserat, utan det hade kunnat itereras ett antal varv på de här 4 åren. Så och det hade kunnat blivit x antal till system. Ja, och det hade kunnat exporteras. Så att de här öppna källkoden hade kunnat bli en grund för en massvis med leverantörer och små företag och läkare och patienter som har kunnat utveckla sina egna system. Och nu med Vibe-kodning så hade ju den utvecklingen gått otroligt snabbt. Så att det är verkligen ett parallellt universum som man kan se framför sig. Och det är ju det vi måste någonstans börja ta ett ganska starkt språng nu från den linjen som man fortsatt gå till och börja hitta en annan linje som funkar på ett annat sätt. Tack för att du driver berget, svensk suveränitet, för att du driver på för öppen källkod, demokratiska, viktiga frågor liksom för vårt samhälle nu i det här teknikskiftet som vi är inne i. Och tack också för att du kom hit till podden. Tack så mycket. Tackar. Stort tack också till alla som har lyssnat. Vi har fått hur många nya prenumeranter som helst nu på sistone, vilket är superkul. Vi är extremt tacksamma för det. Så gå gärna in och prenumerera du också om du inte har gjort det. Tack!